Åh, är det parabolen eller? Oh my god, va? Vad coolt där är! Oh my gosh! Det är det bästa jag varit med om! Tja, hörni! Hoppas allt är fett bra med er. Idag är vi här med, som alltid, Regina. Hello! Och du är en liten busbettan, alltså. Du har redan smygat in i bunkern, man kallar det. Utan, och så jag tar kraschland. Du råkar hoppa ut så att du så här passar på att gå in i bunkern. Ja. Det är precis varit att köpa body armor, fick typ snacks, ska jag göra nu typ. Och sen är vi nog redo att bara panga på alltså. Det är heistfinal som gäller idag så att det blir spännande alltså. Vi ska köra första heistfinalen, första utav tre heistfinaler som jag fattat. Jag har inte fattat helt hur det funkar. Crazy. Du, jag vet inte om jag landar i skeppet här. Jag kan landa i vattnet. Oops. Jag får se vad som hände med alla som var. Det var ju flera personer som satt där bak. Det var flera människor som satt där bak, eller hur? Det var inte Unisoft och de satt inte där inne. Jo, de satt där bak. Jaha, ja, nu är de inte där längre i alla fall. Jag tänkte bort som ett med de här stackarna. Så kan det gå alltså. Ja, Unisoft sitter på en tank här borta. Okej, okay. Vad cool. Vad snygg det där, alltså, nya tanken. Men vi ska i alla fall köra Act 1 alltså. Det finns tre stycken akter i den här Doomsday Heist. Ja, det är så jag fattat att det är. Första akten där vi har kört nu, där vi har snott helikopter, vi har brytit oss in på bårhuset och skjutit ner sånt där cargo plane. Alltså helt galna grejer då, det var riktigt helt galna grejer. Det var jätteroligt. Ja, det var faktiskt riktigt kul alltså. Så att nu är det final tror jag, och jag tror nu vi kommer börja tjäna pengar alltså. Jag tror vi kommer få väldigt mycket pengar att tjäna nu. Typ som Heist, har du kört Heist någon gång i hjärtat? Nej, du har inte. Nej. Men du vet ju typ i singleplay, där har du kört Heist i alla fall. Då vet du typ att sista uppdraget så får man typ bestämma hur mycket pengar alla ska få. Och vissa får typ så, men du får 20% och du får 30% och typ så liksom. För taskigt. Ja. Man bara, jag får 70 och ni andra får 10. Ja men typ alltså. Så det är i alla fall det vi ska göra nu. Och så förhoppningsvis känner vi fel så här. Jag har ingen aning hur mycket att känna, så vi får reda på det idag alltså. Det får vi se. Jag är lite spänd alltså. Men det är heistfinalen, ni får ni taggade för ni jättegärna trycker på like-knappen. Får ni ner på kanalen också? Glöm inte att prenumerera så att ni inte missar framtida videos. Så lätt grej liksom. Det tar en sekund att prenumerera och det är det bästa beslutet ni kan göra. Så i alla fall, jag vet inte. Låt att jag. Okej, okay, enkelt in i bunkern alltså. Vi får se hur låter man springer. Ja, den pep helt klart. Jag ska ta snacks hjärtat. Jag ska inte göra samma misstag som förra gången och inte göra det alltså. Jag snacksar upp till max alltså. Det är så skönt att man kan få det gratis. För det är inte jobbigt att betala för att det blir så här, det är så billigt. Men det är så jobbigt när man måste gå typ till 5 butiker. För alltså man köper ju lite och sen får man slut, så måste man gå till en annan. Alltså man bara, jaha, det var ju tråkigt. Alltså det är så jobbigt. Yeah. Så att den här är, det är drömmen att man bara kan så här, gå till en assistent liksom. Bara gå till F och fixa. Gå och snacksa lite. Ja, det är drömmen alltså. Förutom att pizza and cubes har typ en timme att fylla upp. Okej. Okay. Yeah. Jag springer alltså. Jag börjar därmed navigera den här bunkern. Det känns avstånds. Den här grejen. Jag tycker om den svarta väggen, så jag tycker att det blir bra. Det är såhär stilrent och lätt. Och jag har faktiskt ändrat mina också, för mina var väldigt fula. Har du ändrat om dem? Ja. Har du? Kolla, man kommer inte in. Ja, det blev upp. Ja, du kollar nu. Ja, för den sista. Ja, jag tror det. Eller hur, varför lägger jag på den här mässan på den alltid? Så, Clifford och jag analyserade the data. I mean, Clifford analyzed the data. And I analyze Clifford. Kul om man är motstånd, de är 8 pers. Är man det verkligen så? Jag vet inte. Kanske bara slumpa ut 4 stycken, jag har ingen aning efter. Ja, det är kanske mer, för man kan ju bara vara. Åh, agent 14! Ja, men gud, vi har Hudson Edition. Åh, oh, gud, jag tror han är en riktig människa. Ja, jag vet. Han på semester, eller? Listen, you're going to get us all killed. It's as clear as the very natural looking hair on my head. I think we're... Yeah. Don't you see that the fact that they told you to fire me proves beyond all reasonable doubt that you were wrong and this is a conspiracy? Let me give you an analogy. Why are you talking like that? It really annoys me. Så bara vänner med tjejer. Ja, jag sa det. I see things. Listen, I'm running late to a departmental potluck, so... Fuck your potluck! This is about stopping a fucking war! Not that again. Goodbye, Avon. See you on planet Earth one of these days. Oh, they're so... Potluck? Aww. Of course. It's now. It's fucking now.
Clifford is right. The data is clear. It's right now. Du vet så beep han sa. And potato salad so their base can be permanently shut down. We have to do something now. Right. Well, we are a bunch of armed felons and you're breaking all kinds of security clearances and discussing the musings of a badly named computer. No police. Badly named. This other Clifford. You'll have to go there and stop it right now. I'll pay. I'll pay whatever it takes. Cool. Vi bara 40 miljoner, han bara okej. Okay. Ja. I'll keep you posted. Come on, let's go. Så här Lester bara går där och bara helt redo. Och jäkla kolla. Wow, så 0%. Vad häftigt. Oh wow, vad coolt. Kolla. Åh, Regina, här står det. Vi ska gå till IAA-basen och gå in i insidan, alltså gå in. Sen så ska vi skjuta oss igenom hela vägen. Och sen så ska vi stoppa de här serverna från att bli hackade. Och sen så ska vi regroupa med vänliga människor. Så att 4 steg alltså. Och kolla, här sitter Sweet Wolf. Han bara, Cool. Får inte jobba med. Jäklar, vad häftigt det här är alltså. Vad coolt, ska vi köra då? Access finale screen. Okej, hur ser det här ut? Vad är det som händer här liksom? Play this mission with reset. Ja, vi kör på den. Okej, så får vi se vad som händer nu då. Det är för sydligt för mig. Ja, så står det här. Purchase all ammo, får välja hur mycket vi betalar. Okej, vad coolt alltså. Ja, kolla nu. This is the highest finale screen. Här sätter man mycket alla får. Vilken roll den kommer köra. Okej. Okay. Vad coolt att det står på high screw på alla. Hur mycket? 650,000 vad vi tjänar, vi får dela på. Okej. Okay. The leader is a larger cut by default eftersom de betalade första. Men precis, out of total cut, väljer vilken roll. Det står ingenting om varför olika grejer finns verksam. Okej, så ska vi se planen för allting vi ska göra alltså. Så vi ska alltså upp till Alten och storma den här basen och skydda den från alla som håller på att hacka den. Gud vad coolt, vad mäktigt det här är alltså. Läskigt. Ja, verkligen. Men vi gör så här då, vi gör hur mycket pengar ni fått för alla uppdrag? För jag tänker annars ifall jag tar 40 och ni tar 20 var. Så kolla så här. Jag har inte fått några pengar uppdrag. Jo, ni får pengar uppdrag. Ja, 11 000 tror jag. Okej, okay, för jag betalade typ 85 000, 75 000 någonting i början. Mm. Nej, jag har ingen annan. Ja, men tryck bara redo så när du är redo så kör vi alltså. För nu är 40, 20. Mm. Jag vet inte om jag får trycka på ready. Ja, du kan se det. Ja. Nice. Så typ, om man inte är ready, om man inte tar emot det budet, då man bara, nej. Ja, men precis. Jonas sa fina med. Han bara, jag har 100%, annars skulle jag inte veta på det. Han bara, jag kom in på sista uppdraget, men nu ska jag få 100%. Okej, okay, highest crew player, launch mission. Vad coolt! Nu kör vi. Oh my god, vad mäktigt! Mid-tech, jag vill ha kläder också. Åh, oh, coolt alltså. Jag kör de här. Jag kör också, de är ascoolt ju. Så man väljer så här. Åh, vad gulligt! Vilken bi ska vi ta då? Italy get to be a jester manana. Ta mesa och sen så kör vi. Ready to play. Gud vad coolt! Så vi ska så springa upp dit, ta oss upp dit så snabbt vi bara kan. Och sen köttar vi alltså. Men jag undrar vilka är det som vi ska slåss mot då? Vilka är det som håller på att hacka sig in där då? Det är det, alltså jag fattar inte. För du är en sån, är det russian, är det koreanerna, är det liksom, så han har ju ingen aning typ. Det är ingen som har någon aning. Läskigt. Ja. Eller att vi alla tog typ samma kläder, skitcoolt ju. Ja, fast jag tog den för ögonen. Ja, du tog den för ögonen. Ja, jag hade ansiktet öppet alltså. Det är bra, så får man få sig förlusta sandstorm så bara blåser allting. Det är nice. Gud vad mäktigt det här alltså. Okej. Det är dag. Det är för det. Men jag tror vi kommer säkert springa in i den mörka bunkern och kommer att kolsvacka i sig. Vi ska inte jättelångt också, det är skönt. Vad tog du för det? Jag tog en 4-truck här med sig. Ifall du vill åka. Annars får jag inte ta dem skottsäkra bil också. Det var bara inne för lugn. Jag tog min där framme, men jag tror att de har fått plats 2 i dem. Ja, men det tycker jag kör den så får vi alla plats 4 liksom. Det är ett coolt armétruck också så det passar. Ja, det ser ut som att vi typ är så här Egypten eller något. Ja, men på riktigt, alltså det gör det, det är såhär Desert Warfare, såhär Battlefield liksom, skitcoolt. Alltså jag gillade att GTA har gått lite där vägen, jag tycker såhär det är galet, men det passar alltså, det funkar. Ja. Alltså det är ju askul bara snå bilar och glida runt i Banshees, men jag vet inte, alltså militära grejer säljer, alltså tank som flyger och alltså allt sånt, man vill ju ha det liksom, det är såhär HVR på det. Okej, okay, jag vet bara att det är foreign agents. Så att det är inget inside jobb eller någonting. Okej. Vad
coolt att de så hackar, att de säger att de så hackar medan vi inte vi har någon aning. Jag håller på med någonting, jag inte vet vad jag gör. Jag bara glider i det här. Jag kan förklara vad jag gör. Det är alltid en plan. Det är inget konstigt här. Jag ser det. Det är som det ska vara. Det är som det ska vara. Åh oh, nej. Vänta, vänta. Hoppa över, hoppa över. Åh oh, nej, varför åker vi så långsamt? Ja. Oh. Okej, okay, kom igen. Kan vi köra här? Det kan vi. Woohoo! Alltså, det här går inte bra, hjärta. Men vi närmar oss ju. Ja, har du tappat... Har tagit någon skada? Jag har tappat min body armor. Den har gått ner så här 25% eller 10% eller någonting. Nej, inte min. Inte din? Jag tyckte du hade tappat min då. Vad busigt har vi? Okej, okay. Men hur långt är vi ska? Vi ska till satelliten, alla de här antennbålarna, eller? Ja, precis. Okay, vad coolt, jag hade aldrig tänkt på att det är en sån här bas där under. Men det är kul att de använder det liksom, så gör så värsta. Ja, jag undrar om man kommer kunna få typ gå in där liksom, eller alltså så här, vi måste ju säkert göra det. Men kommer man inte helt såhär ny design, eller hur kommer det se ut? Åh, vad coolt, man har aldrig gjort det här i GTA förut. Nej, det här är så mäktigt. Alltså på riktigt hjärtat, kolla, vi ska storma här, wow! Ja men typ! Det här är ascoolt på riktigt. Du vet så, vad heter den här? Oh, jag kommer ta vad den heter, den som brukar spela på tvn. Brukar spela på tvn? Snap 4, 4. Jag fattar ingenting. Ja men det spelet du brukar spela på tvn. Jaha, Fallout 4? Jaha. Ja, Fallout, just det. Vänta, hoppa ut här så skjuter vi, vänta. Jag vet inte vart de, ja de är typ 100 pers alltså. De är också sådana mesavila som vi är, vi bara joinar deras crew. Ja. Det var där de alla, det är någon kvar här. Ja där. Men ska vi bara gå in, hur ska vi, okej kolla här sådana små dörrar. Livefeed. Åh vad coolt, det är där vi går in, det var coolt. Åh jäklar, vi bara åker, vi har sådana hiss igen. Ja alltid. Standard vi med de här hissarna. Ja, uff vad är man beredd nu då? Åh wow, kolla det ser ut som bunker det. Ja. Vad konstigt, jag var inte beredd på att det ser ut så här. Vad lata de är alltså. Ja. De bara, vi orkar inte göra ny så vi får ha en sån här som vi har. Vad tråkigt, ja, vilka latisar. Men vad coolt. Och här finns det såhär skjuta här nere i såhär bunkern, ska jag säga. Det är såhär annorlunda liksom. Hur många, alltså det är ju människor. Ja, det är där nere också. Är det? Om jag blir skjuten någonstans, jag vet inte vart. Skjuta dem nerifrån, det är någonting som gör ont alltså. Jag tar en body armor. Kom igen, vi kan tjäna flera tusen för att klara hjärtat. Kom igen. Vänta, måste ha ny. Ja, gör det. Okej, okay, nice, en nere. Kom igen. Här borta också. Vänta här då. Åh, kolla, det är inget hajsrum här utan en annan dörr som leder vidare. Ja. Vad häftigt, den har den leder. Åh nej, vänta, det blir jätteskad. Jag håller på där, snack, sådär, body armor. Okej, okay, så, oh my god, alltså. Åh, vad coolt. Ja, Joni har dött, så vi är bättre kvar. De skadar mycket de här, alltså de får akta sig. Hålla sig bakom skydd och sånt, säger jag medan jag står mitt ute ingenstans. Okej, bra. Inventory, body armor, sådär, sätter på ny. Så fortsätter vi där, redo? Ja, vänta, jag måste också sätta på en ny. Ja, gör det. Och sen kör vi. Så. Åh, coolt där är alltså. Oh my god, alltså jag älskar det, vad häftigt rum också. Vi ska gå ner neråt ska vi, men jag vill bara kolla vad det finns. Ska du bara ta lite pengar? Och här är det så hajsrum liksom, eller vad man ska säga. Coolt, så som det här... föreläsningssal. Ja, det gör det så här. Ja, det kommer någon här. Åh, vänta, här kommer upp någon. Det springer någon bakom. Vi ska ner här så att jag bara springer på. Åh, jäklar. Okej, kan vi skjuta upp dörrarna? Ja, det kan vi. Okej. Åh, nej. Åh, my god, det är så många. De är typ överallt. Åh, det där gör ont, det gör ont. Okej. Okay. Åh, nej. Jag tappar min bordarm, jag sätter på nya så. Här sitter alla agenterna, de här blå prickarna på kartan. Vad läskigt, är de som de såhär, vart kommer de ifrån? Kolla på kartan. Oh my god. Jag fattar ingenting, vart är de? Jaha, det är ner, de är ner, jag såg inte den lilla gången här, okej. Okay. Där kommer jag bakom. Oh my god, hur många är de här framme? Kom igen, alltså, det är så coolt, jag älskar det här alltså. Det är så mäktigt, men hur många, alltså de är typ 150 färs. Vilket stort rum där är. Vad är det här för rum? Åh, vad coolt, akta honom. Vi har inga liv nu så man får verkligen inte dö. Så akta ifall det börjar bli låg. Jag tar och tugga body armen som aldrig förr alltså, men vi kan bara köpa ner sen, det är värt det. Vi får inte ta 400 000 för att klara det liksom. Ja. Åh nej, det är så många. Oh lordy. Okej, okay, där. Åh, där borta en. Okej, okay, nice. Alltså jag tappade en body armen igen. Jag med, på en gång. Jag fattar inte.
Okej, vi ska upp en våning. Okej, så vi ska gå upp till en våning. Åh, oh, där kommer de. De många som kommer. Vi ska till krigsrummet alltså, jag tror det är heist, det som vi kallar för heistrummet. Jag tror dit vi ska. Och vi ska hacka oss in i de här kontrollerna eller någonting. Och typ såhär, jag fattar inte riktigt. Vi får se. Här då, är någon här? Nej. Okej, okay, vi är inne i warrummet. Enter gun camera, oh my god, va? Hoppa in i kameran. Oh my god, va? Vad är det här? Det var det sjukaste jag sett. Hoppa in, va, hur ser det ut inuti? Vad skjuter vi för någonting? Åh, är det parabolen eller? Oh my god, va? Vad coolt där är! Oh my gosh! Det är det bästa jag varit med om! Det är det bästa jag varit med om! Skjuter du också raket eller? Ja. Åh, oh, vad coolt! Jag där! Det här är det bästa någonsin! De är så många! Ja. Men vilka, alltså det är ingen som vet vilka arméer det är. Det står bara foreign army, det är bara så utländska. Men bara, men här, vart? Är det Ryssland eller bara så här? Det är så här Jokkmokk som invaderar. Ja. Det är typ så. Alltså jag älskar den här raketen, den är så himla bra. Alltså sätt dig snabbt i kakruterat. Testa hålla i knappen. Det är helt galet, alltså den bara öser. Oh my god. Det finns liksom ingen stopp, den bara... Och vänta, kolla. Agents are free to leave the safe zone, sa de nu. Jag tror vi gjorde det. Oh. Eller? Klarar du, failar du? Vad hände? Jag vet inte. Håller du på att ställa sig? Ja, men hon ställer sig. Jag tror vi klarar det. Åh, där, kolla, Agent 14 kommer. Oh my god, det är han. Everything's fine. I know these people. Ah, vad coolt. It's supposed to be at a potluck. Who were they? What the hell is going on? Så de har ingen aning varför de... Nice people saved us. Jävlar, vi räddade dem, alltså. Mm. För han jobbar ju för, vet du det? Government, baby. Men han, är, man, det är han som har gjort alla bankkronor med, liksom. Ja. Maybe next time you listen to me. Kommer Ava där? Saving your life once again, but for the covert. Oskönt snubba, alltså. You'd all be dead and the country would be in the hands of well, who? Jag har satt på bordet. Det var coolt. But who and why? Can I log on a Clifford here? Sure. It's Russians. We know it's Russians. This attack is one of their signature moves. That's the whole point, Mrs. Rackman. Så ingen aning vilka som attackerat dem egentligen, alltså. We think it's not Russians because that would be too easy. Now Clifford says that there's a 99% probability. Ja. It is some Russians. No. Clifford says it's this man. Code name Bogdan. Surname unknown. Russian agitator. Oh, let's get. I'm not buying any of it. Well, someone just tried to kill you and the data footprint tracks back to him. Look. Look at the graphics. Okay. Can we get some people on this right away? Where's that buffoon? Which buffoon? The one who caused the assault by the museum. Can I get Oh my god, men Nico från GTA 4 då. Nej. Thank you. Bye both of you. A congressional medal. Big party at the Capitol. It's been an honor to serve. Oh, fuck yourself. Vi räddade dock dem fett hårt. Och vi räddade bara, nita vi. Gud vad coolt att vi stormade basen. Det var jätteroligt. Ja. Cleaners could solve this problem. With Clifford, there is no problem now. Thank you very much. I'll be in touch. Vad coolt att han boppade in i sin bil och bara drar iväg. Min huvudgrej försvann. Gjorde det? Ja. Hon blev avskjuten. Ja, den flög iväg. Gud vad coolt, Act 1, the data breach it. Passed. Åh, oh, vad coolt, okej, vi fick achievement. Åh, ja. Du fick guldmedalj, bra jobbat hjärtat. Mm. Okej, 650 000 tjänar vi. Mm. Och av det så tjänar du egentligen, hur mycket fick man egentligen av det? 40%, så 260 000 tjänar jag. Och sen så hade jag betalat typ såhär, vad heter det? Sen hade jag betalat, hur mycket jag betalat efter det? Typ såhär 85 000 eller någonting. 85 står det vid döda. Eller 78 eller någonting. Jag tror det var allihopa. Ja. Så vi fick ingen elite challenge. Okej, men första gången bonus fick vi i alla fall, så vi fick 50 000. Så att 310 000 alltså. Nej, så fick jag 180 000. Du fick connection lost utan annan öre, what the fisk? Mm. Vad hände? Jag fick säga connection lost, vad hände för dig? Nej. Aha. Jag blev skickad till Singapore. Va? Ja, det är bara, pengarna? Jag vet inte, jag hoppas det. Men jag blev skickad till Singapore. Vad konstigt. Det kom typ en grej till och sen så bara... Gjorde det. Nu är det också så svart. Vad är det? Vad skumt, jag är Michael nu. På 2 sekunder. Men det jag undrar, alltså alla de uppdragen jag kört, de är ju rätt lätta och vi skulle kunna köra ensamma. Mm. Alltså ifall du och jag skulle köra dem ensamma typ en timme och ta 50% var,
då borde, då kan vi tjäna rätt mycket pengar tror jag. På, kort, på rätt kort tid ändå alltså. Det är ingen dum idé alltså. Fett kul. Ja. Det är verkligen fett mäktigt. Hur kör man i? Första akten av de här heisen är klar. Så att vi har klarat första akten, så att nu kommer nästa gång vi kör heisuppdrag kommer det vara en helt ny uppdrag som vi aldrig kört och ingen annan gör det för någonting. Det kommer bli så mäktigt. Ifall ni tar på det här, tryck på like-knappen. Annars får ni grymt bra så syns vi, hörs vi. Like-a. Ja, like-a. Annars får ni grymt bra så syns vi, hörs vi. Hejdå! Hejdå!